Ja, Emma Wiklund, du sitter i juryn för Entrepreneur of the Year, den nationella. Hur hamnade du här? Ja, jag fick frågan i höstas och tackade jag efter att de förklarade att ja, men vi vill ha en kvinna och vi vill ha en entreprenör och en ny entreprenör. Och då kändes det som att det här var ju en fantastiskt stor ära att vara med. Hur har det varit? Det har varit väldigt intressant, framförallt i och med att några av de här i juryn har varit med tidigare. De har lång erfarenhet och dessutom så att träffa de här bolagen som tävlar, alla de här entreprenörerna. För mig har det varit nya branscher som jag inte har sett tidigare. Träffa entreprenörer som har varit med längre än jag. Och dessutom få dyka ner i olika företag. Så att, ja, det har varit väldigt spännande. Mm. Är du förvånad över hur många entreprenörer som det finns? Ja, jag saknade dock en kvinnlig finalist i huvudpriset. Det hade varit fint att ha. Jag kan inte säga varför vi inte hade någon finalist just från de olika regionerna, men det hade varit fint att ha en kvinnlig finalist här också i Entrepreneur of the Year från Sverige. Men ja, det var fint. Du driver ju själv företag. Kan du lära dig någonting av de här som du har träffat som i egenskap av jurymedlem? Ja, väldigt mycket. Framförallt många som har en drivkraft om att aldrig ge upp. Och de har gått igenom, det har varit upp- och nedgångar. De har verkligen varit med mycket, mycket, mycket längre som egna företagare än jag. Och framförallt andra branscher. Jag jobbar med produkter och jag jobbar med skönhet och det är mycket detaljhandel. Och att sitta och tala med ett IT-bolag och förstå komplexiteten i det, det har varit väldigt lärorikt. Tycker du att det finns något gemensamt hos de här människorna? Ja, någon sa det väldigt klokt. Man får aldrig ge upp. Och det finns någonstans det här att satsa hus och hem. Och jag tror inte att alla ska bli entreprenörer. Jag tycker det kan vara lite galet. Jag tror det är vissa människor som orkar vara entreprenörer. Och känna att, men oj, det gick visst inte så bra. Men vad gör jag med misslyckandet? Ja, men jag tar det, jag skakar av och sen så lär jag och så går jag vidare. Det är någonting som jag tycker finns som en gemensam nämnare hos alla. Nu har du ju träffat alla de här drivna entreprenörerna. Betyder det att du själv vet precis vad du ska göra i ditt företag? Nej. Och det är också det man lär sig. Att det finns ju inga skrivna regler på vad man ska göra och inte göra. Utan varje bransch har sina personligheter och sina styrdirektiv och vad som är viktigt. Så att det är svårt att säga vem som ska göra vad. Inspirerad har jag blivit och peppad, ja. Men visst kan det gå till skogen ändå. Tack ska du ha. Tack.